Idag ska vi titta lite på hur man skapar formulär i Jotform och lägger till validering av svar. Så vi börjar med att gå till deras hemsida, jotform.com. Och om inte han har ett konto så får vi skapa ett. Vi klickar på sign up. Och så väljer vi ett användarnamn. Skriver in en e-postadress och lösenord. Och när vi är färdiga klickar vi på Create My Account. Här kan vi klicka på Skip. Du har nu fått ett e-postmeddelande och så fort du har bekräftat det så kommer du kunna använda Jotform här. Så nu har vi bekräftat det. Sådär. Nu ska vi helt enkelt skapa vårt första formulär. Så vi klickar på Create Form här uppe till vänster. Och här har man då val att använda ett klassisk alternativ eller deras nya alternativ, och vi ska använda det klassiska, det här all questions on one page. Vi har haft lite problem med den andra, så vi väljer den här till vänster, då kommer det att fungera. Så create a form, vi får upp lite alternativ vi kan välja här med templates och liknande. Vi vill använda ett blank form, och så sätter vi en titel på vårt formulär. Och create. Det första vi ska göra är att lägga till olika element. Och jag har ju då gjort videos, introduktionsvideos och liknande som ligger på YouTube. Så att vi behöver gå till YouTube. Öppna ett nytt fönster här. Och så skriver vi in youtube.com/pedagogtorget. Det är där jag lägger upp grejer. Och här ser ni de här olika videodelarna som jag har gjort. Så vi tar den som ett instruktion och klickar på den. Och här väljer vi bara dela. Kopierar den här adressen. Och så går vi tillbaks till vårt formulär. Nu klickar vi på element. Här kan jag då välja olika delar att lägga till på mitt formulär. Standardgrejer som namn, rubrik och likbild. Men vi ska klicka på widgets. Och välja YouTube. Så vi väljer den här och sen så drar vi och släpper den bara. Och senare öppnas en inställningsruta så vi markerar den här gamla filmen och tar bort och så klistrar vi in den här länken som vi kopierar och update widget. Där, nu har vi lagt till en liten YouTube-film här. Så då ska vi lägga till en ny sida så vi klickar på lägg till ny sida här. Och då ser ni att de här två knapparna ändras. Vi har nästa nu och vi har tillbaka. Så vi också skicka in, men vi vill inte skicka in den på första sidan så att vi tar bort den här. Så. Nu ska vi lägga till vår första fråga så att säga. Vi har vår instruktionsdel här uppe och sen har vi nästa sida. Så vad jag har gjort i mina escape rooms är att varje fråga jag har valt har en ganska tydlig bild som illustrerar det frågan handlar om. Så jag väljer här i mina formelement bild och så drar jag och släpper. Här så har jag valt att använda mig av en tjänst som heter Flat Icon. Den är gratis att använda om man, så länge man lämnar attribution, alltså skriver om man har hittat grejerna från. Man kan också betala en viss summa varje månad och få använda det fritt utan att behöva använda attribution. Så, vilket det jag gör. Jag använder det så pass mycket. Så jag har loggat in här nu. Och så. Och sen så skriver jag bara en sökord här som har min första fråga att göra. Jag tänker mig att vi ska ta någonting som har med president att göra. Så jag väljer en Vita huset tror jag blir ganska bra här. Jag väljer ping som format. Och på en ganska stor storlek 512. För jag kan alltid justera det sedan i formuläret. Så jag klickar på 512. Och nu sparas bilden ner här till min dator. Då går jag tillbaks till mitt formulär. Och klickar på choose file. Här uppe. Antingen kan jag klicka på den knappen eller så kan jag bara dra och släppa. Så jag har min lilla bild här. Så jag drar och släpper. Så där. Nu ser ni att den är ganska stor så jag brukar ändra till 300 pixlar här. Tycker jag är ganska lagom.
Där har jag min bild. Nu behöver jag också ha lite en fråga helt enkelt. I mitt fall så kommer frågan vara, och så kan jag ha en rubrik. Så vi kallar den för fråga 1. På hela frågan, vi gör det enkelt, är vem är president i USA? Eller vad heter den amerikanska presidenten? Så jag skriver Murray här. Och så sparar vi. Där. Nu behöver vi också ha en liten ruta där eleverna kan skriva in sina svar. Det är den som kommer fungera till valideringen. Så att jag väljer den här kort textinmatning. Och så drar jag och släpper igen. Och de här brukar jag för enkelhets skull kalla för svar 1, svar 2, svar 3 och så vidare. Det blir enklare att hålla reda på. Så vi döper den till svaret. Så, där har vi gjort vår första fråga. Nu behöver vi se att det finns ingen nästa knapp här, så vi behöver lägga till en ny sida. Den här sidan kommer bli vår felsida, alltså den sida man kommer till om man skriver in ett felsvar i någon av rutorna, i någon av frågorna. Ja. Så jag gör samma sak igen, att jag lägger till en bild. Jag går tillbaka till flat icon och så ska vi hitta en lämplig bild här. Jag tror att den här till vänster blir bra. Klicka där. Ping och 512 och där sparar den sig ner. Tillbaka till formuläret. Så gör vi samma sak igen, klickar på Choose a File och så drar vi och släpper vår lilla bild. 300 pixlar. Så där. Vi kanske ska lägga till en liten förklarande text också så vi tar en rubrik. Här. Och så skriver vi ert svar var fel. Så där. Så nu ser vi att vi har fått en nästa knapp och en tillbaka knapp här nere. Så innan vi ska gå vidare till valideringen så ska vi lägga till en sida till här. För vi behöver ha en sida att landa på ifall vi skriver rätt svar. Så vi gör samma sak igen här, att vi skriver, lägger till en liten text. Så i vanliga fall hade jag ju fortsatt att göra frågor här, men vi gör det lite enkelt för oss idag och bara skriver till en rubrik, kallar en uppgift, nej just det, fråga 2 använder vi. Och så lägger vi till en liten text här också. Så. Men som sagt, hade jag gjort detta varit ett, tänkt som ett riktigt escape room, så hade jag ju fortsatt att lägga till bild, olika frågor och liknande. Så vi skriver bara bra jobbat här, ni har rätt svar. Och så sparar vi. Så. Men nu ser vi här då, vi har de här fråga 1 här uppe. Vi har vår svar. Men vi vill inte att man ska kunna gå tillbaka från den här frågan till introduktionsstilen. Så vi klickar här och så väljer vi Advanced och gömd under Back Button Visibility. Då ser ni att den blir grå. Då kan man inte gå tillbaka från den sidan. På samma sätt så vill vi att från vår felsida att man inte ska kunna gå vidare till nästa fråga. Så vi klickar här igen. Kugul. Och Advanced och väljer Next Button Visibility gömd. På så sätt så kan man inte hoppa vidare från den här. Men det som är så bra med att klickar du tillbaka här nu på den här felsidan så kommer du alltid komma tillbaka till den förra sidan du var på. Så det spelar ingen roll om du har 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 15 olika frågor. Du kommer alltid hamna på den näst senaste frågan du var på. Så, då ska vi bara titta lite på det här med validering.
Och för att göra det så klickar vi på inställningar här uppe. Och betingelser. Och vi ska välja den som heter Skip to Hide Page. Här ser vi då att i om ska vi välja den rutan vi vill påverka. Och vi har ju en som vi döpte till svar 1. Så om jag klickar här så ser vi att svar 1 kan välja. Då kommer den rutan att påverkas. Så jag klickar här. Och state, här väljer vi vad är det då som ska påverkas. Jo, i vårt fall så vill vi ha en if is equal to. Alltså är, den här rutan ska vara ett visst, ha ett visst värde. Vi väljer is equal to och value som sagt, och här i value då skriver vi helt enkelt det rätta svaret, i vårt fall blir det Donald Trump. Och sedan, vad ska då hända ifall det här uppfylls? Jo, då vill vi helt enkelt att vi ska hoppa till sida nummer 4. Ni kommer ihåg att fråga page 2, sida 2 är vår första fråga, page 3 är alltid fel fel svarssidan, så vi vill alltså till page 4. Så när du bygger på med sidor här så får man hålla lite koll i huvudet. Det går alltid gott att kolla, men som sagt, page 3 i det här exemplet är alltid det som är fel. Så nu klickar vi på spara. Nu har vi gjort vad som ska hända om man svarar rätt, men vi behöver ju säga vad som ska hända om man svarar fel, så vi klickar på plustecknet här uppe. Och så går vi till Skip to Hide the Page igen. Väljer svaret. Men under State så väljer vi is not equal to. Alltså här överensstämmer inte. Och så skriver vi svaret igen här igen. Donald Trump. Så nu har vi sagt att om svaret inte är Donald Trump, vad händer då? Jo, då vill vi gå till sida 3 som sagt, som är vår fel sida. Och så klickar vi på spara. Där har vi gjort vår första validering. Svårare så är det inte. Så. Ni ser där, sida 2, sida 3 och sida 4. Nu kan vi testa detta och se så det funkar. Så då går vi över och klickar på förhandsgranska formulär här borta till höger. Så vi har vår instruktioner, klickar vi på play där så skulle vi se filmen, men det vill vi inte, så vi hoppar till nästa. Vi har vår fråga, vi testar med att skriva rätt svar. Och nästa. Titta, det funkar. Tillbaka. Och så skriver vi fel svar. Och vi kommer till fel sidan, och nu kan vi klicka tillbaka, vilket gör att vi tar oss tillbaka till frågan igen. Så, svårare än så är det som sagt inte. Vi klickar på av den här, så vi tillbaka här igen. Nu är det här bara att fortsätta lägga till frågor, hur många du då vill ha. Det som vi inte har gjort än, det är ju att lägga till en så här skicka in knapp, alltså som kommer avsluta hela formuläret. Så att då lägger vi bara till den på den sista sidan som vi har. Vi slänger in den här bara för att visa hur det ser ut. Liksom. Den hamnar inte riktigt där jag vill, men nu ser ni hur man gör i alla fall. Jag tror att vi tar bort den. Så slipper den ligga i vägen här. Så nu handlar det egentligen bara om att skapa frågor och leka med det här. Vi använder den här YouTube-widgeten till en början, så det finns ofantligt många olika, de lägger till nya hela tiden, så här kan man bara låta sin fantasi go bananas. Så. Och det är egentligen bara din egen kreativitet som stoppar dig när det kommer till hur du vill göra de här grejerna. Eller frågorna för den delen. Så. Och sen så bara man publicerar den här när man är klar. Och så är det den här länken man delar så. Under inställningar här så kan man också
ändra lite på den här tacksidan, alltså när man är klar med formuläret, om man ska skriva någonting eller om man ska skicka sig en speciell sida eller liknande och sådär. Så. Om vi klickar här uppe på ikonen längst upp till höger så finns lite inställningar man kan göra om man vill här, som vi klickar på kugghjulet här. Nu har jag skapat ett gratis konto här. Här kan man ställa in lite olika saker. Och som skola kan det vara bra att veta att det som kan sätta tidszon, det kan vara bra och så. Men längst ner här så finns det lite så här GDPR-grejer när det kommer till om man skickar, använder system för att skicka e-post och liknande. Och så ser vi det här nere och så. Och en annan sak som också kan vara bra att veta, det är att var någonstans data sparas. Eftersom jag är i Sverige så känner jag av det, så att det är redan ibockat här att datan sparas bara i Europa, i Tyskland i det här fallet, så har jag kontroll över det. Så här ser jag mina escape rooms. Klickar jag här så kan jag visa dem, justera dem, duplicera dem. Det kan vara smidigt om man har gjort en färdig mall helt enkelt. Så jag har i det här fallet så har man på gratiskontot så har man 100 svar man kan ta emot, så vilket är ganska mycket. Man tänker som att det gör det här i grupper om med elever som i en grupp av 4 någonting, så är det bara 4 svar som används. Så jag betalar ungefär 9 euro tror jag per månad för att använda den här tjänsten med lite mer grejer. Jag får fler formulär mer än de här 5 som jag har i gratiskontot. Jag får fler svar. Och anledningen till att jag har gjort det är att jag tycker det är värt det, men också för att jag har lagt upp fler av de här escape-rummen för andra användare, och då behöver jag fler svar. Så det här var en snabb översikt om hur man använder Jotform, hur man skapar de här valideringarna.